Hej och välkomna, men ni är med till Kortidutabens spårsör. Idag kör vi på Detroit, tror jag. Och det här ska bli spännande att köra. Det är Team Deathmatch. Vi kör AK-12. Så det är bra. Okej, nu är det dags. Let the war begin. Ah. Ah, fan. Jag kör på svårighetsgraden. Yes, jag fick han. Ja. Fan också. Ja, någon jag ska försöka få tag i Rollerboy, så kan vi köra. För jag märker att ni gillar det också. Jag sätter mitten en rökbomb. What the fuck? Ja, det går ju bra. Det är ganska svår, eller nej, är ganska svårighetsgrad faktiskt. Och sen har jag kört det här på några månader också. Jag blev, det var två stycken mot mig så.
Ja, men okej. Kom igen. Ja. Ja, men sen, ja, jag bytte vapen av misstagen, alltså. Jaha, jag tror han var emot mig där, bara. Ja, jag skulle väl fått den igen, ja. Ah, ja, så bra. Det gick bra hittills. Kom trea. Jag kommer att falla ut. Det är bra. Det måste vara som att vi kör en annan månad nu. Vi tar... Det är min favoritbana. Vi tar en sån där.
Nu kör vi alltså. Vi tar den där snipern alltså. Ja, ska vi säga. Vi gör såhär. Ja, okej. Någon som är lite lustig för det här. Nail Robert Punch.
Nej, lät igen. Nej, fan, jag skulle vänta lite till headshot eller något. Kom igen. Åh, det var sega jäklar det där nu. Alltså, vilken, alltså, jag kanske fick honom, men nu är jag bättre vapen. Jag garanterat kan få mina motståndare. Fan. Ja, headshot. Nej fan. Nej, lätt. Fast jag dog. Det där var faktiskt värt att säga. Det var ganska snygg också. Ja, jag tror att det var någon fiende som tänkte mörda mig, så det att han skulle göra. Berätta. Ja, två stycken då. Ja. Ja, jag fick till en assist för att jag dödade den, eller försökte döda den snubbet och döda honom. Finns det mer i din av? Nej, tydligen inte. Tydligen så fanns det inte så många i deras lilla hemliga tunnel, fast utanför tunneln, ja, då fanns det massor där. Kom igen. Triple kill, double kill skulle inte vara dumt egentligen. Jaha, den som där, gott. Jag vet att det där kanske inte bara är någon. Ja, men fan, hoppar han upp där också. Nej, det.
Vi går vår daglärande här. Hej, hej, ja, hej. Och här. Ja. What the fuck? Okej, men jag fattade inte det där, men... Okej. Men tack i alla fall för att ni har kollat på det här avsnittet. Det här spännande avsnittet, så får ni ha det så bra, mina gamers, och syns vi imorgon. Då blir det fredag med Demi till Gamer och Minecraft Let's Play såklart. Eller fredags play på Minecraft. Kommer jag självklart bli. Så då syns vi imorgon då. Så får ni trycka på gilla-knappen och prenumerera-knappen som vanligt. Och så hörs vi imorgon, mina gamers. Hej då, godnatt också.